Hej allesammans och välkomna tillbaka till en utav alla videor som jag spelar in idag. Det är en himla massa adventskalender på min kanal just nu. Och idag i den här videon så ska vi prata om Kix Beautys Christmas Calendar. Jag har redan öppnat och ligger uppe på min kanal nu en massa adventskalender. Bland annat den dyrare varianten ifrån Kix egna märken. Det här är bara Kix Beauty i den här, och det är Kix, vad ska man säga, ganska standard adventskalender vid det här laget. Den här kalendern finns som en reklamlänk under min video om ni är sugna på den. Där är också alla andra adventskalender länkade. Jag har öppnat Lumine, Revolution, alla tre från Body Shop är Revolution till. Jag har öppnat Rituals, jag har öppnat Clinique, jag har öppnat en jävlans massa adventskalender vid det här laget. Så är ni taggade på att se ännu fler, för att jag har mer än 10 stycken som väntar på att få komma hem hit. Glöm inte bort att prenumerera och slå på den här lilla klockan. Ni får också jättegärna följa mig på Instagram, där jag lägger upp massa roliga videor och annat sminkrelaterat som jag också gör på den här kanalen året runt. Men nu, Kix Beautys Christmas Calendar. Som sagt, den är länkad med en reklamlänk, och den reklamlänken gör ju att jag kan köpa ännu fler kalendrar åt er. Om ni har hängt med på kanalen i några år så vet ni att Kix Beautys kalender brukar inte vara en hit för mig. Jag har öppnat så många kalendrar vid det här laget att jag känner spontant att jag vet oftast vad jag pratar om när det kommer till kalendrar. Den här kostar inte supermånga hundralappar. Det är en, det kan jag säga redan nu, en kalender som är mer till människor som kanske inte hållit på med smink innan. Barn är svårt att säga, för man kan börja med smink väldigt väldigt sent. Det gjorde jag, när jag var 20 och började sminka mig, så hade en sån här kalender varit life. Men har man en del grejer hemma redan så behöver man inte den här, det kan jag säga redan nu. Men det brukar alltid finnas några guldkorn som gör det hela rätt värt ändå. Någonting annat som brukar störa mig med Kix Beauty är att de här luckorna brukar vara hemska att öppna. Men eftersom jag redan har öppnat en Kix Beauty kalender idag, så vet jag att den var bra, så det är säkert den här också. Men förra året alltså, eller om det är 2 år sedan, jag kommer inte ihåg ens, då strugglade jag big time. Men nu kör vi, hörni. Ska vi tjata mer? Jag tror jag halvlägger ner den lite grann tills när jag öppnar dem. Ja, för det blir så här, kolla. Jag vet inte var de här kommer ifrån. Det är omöjligt för mig att veta. Utan de flyger runt lite här i. Och så brukar det vara, så jag får gissa lite när vi kommer så långt. Nu ska vi se då, första är Hairspray Soft Hold Invisible och Flexibles. Kix Beautys hårvårdsprodukter tycker jag är jättebra för priset. Älskar de här storlekarna på hårspray, jag går inte igenom så mycket hårprodukter, jag är dålig på hår. Jag tycker att det är kul att få, så den är nice tycker jag. Plus att hårspray är väl den grejen som jag tror att de flesta använder, tror ni inte det? Nu ska vi se, tvåan är här uppe till vänster. Och där i är det ett litet nagellack. Och jag vet att det brukar vara lite nagellackarna. Gud vad fin, det här är Make It Mauve. Jättefin, jag bygger mina naglar, så jag kommer inte spara några nagellack. Men, kul grej ändå. Och de är skitbra verkligen, sjukt bra. Så, tre. Här nere är tre. Här är det ett litet läppbalsam, och det är deras Organic Lip Balm i färgen, nej, i doften Spearmint. Jag har fått väldigt mycket handkrämer, väldigt mycket läppbalsam, väldigt mycket nagelfilar etc. Och jag behöver inte fler. Däremot så är de här både eko och organic, vilket jag verkligen tycker om. De är också fantastiskt bra, de är ganska tjocka utan att kännas för tunga på läpparna liksom. Så riktigt bra läppbalsam, hade jag inte haft så extremt många så hade jag absolut använt upp det. Fyra, det är väl en pennelse då? Nej, det var såna här små tofsar. Jag tror att det var en pennelse, för det såg ut som en pennelse-lucka. Kul grejer på också, de flesta som har en sån här kalender tänker jag har i alla fall något typ av hår eller skägg eller något som man kan använda dem till. Nummer 5. Nu ska vi se. Här är en pennelse tror jag. Om jag bara får upp den. Det här är det struggle, du vet, med naglar. Kan ju inte göra ett skit. Åh, en av mina favoritpenslar ifrån Kix Beauty. Kix Beauty gör helt fantastiska penslar, och det här är den snedskurna som jag har använt så mycket. Jag har 2 sådana här sedan tidigare. Kommer absolut att behålla, älskar. Nu stoppar jag direkt här i min sån här lilla penselgrej. Älskar, bra grej att det var just den snedskurna som var med tycker jag. 5 var det, 6 lite mer efter nu. Är ni taggade på fler adventskalendrar? Börjar ni bli trötta nu? Vilken har varit bäst hittills tycker ni? Oh, what is this? Är det här en spegel bara? I sådana fall så är det en fett lux. Men
Så jävla fin! Den här ska jag lätt lägga i min handväska. Svinfin, verkligen! Bra jobbat, Kix! Vanligtvis får man en sån här rund liten spegel som man ska hålla så här så jävla obekvämt, blir repig direkt. Sjukt bra med en sån här litet case och allt. Gud, och det var liksom, okej, lite svårt att få upp känner jag nu, det är de här jävla naglarna jag har. Men det är liksom spegel på varje sida också. Älskar! Gud, den var jättefin tycker jag. Su. I lucka nummer 7 så är det deras Turn Back Time Eye Cream. Gillar Kix Beautys hudvård. Jag tycker att det är en bra början om man vill börja med lite enkel, effektiv hudvård som inte gör, du vet, så här, stör huden så himla mycket, så är de här jättebra. Inte testat just Age Defense-serien, men kul ändå. Ögonkräm är det värt. Jag kommer inte behöva köpa handkräm, ögonkräm eller läppbalsam någonsin i mitt liv igen. Här är också någonting som jag får några stycken varje år. Det här är en lash curler. Kommer inte behålla, kommer ge i en giveaway eller till någon av mina vänner som behöver det. Kix Beauty gör dock en väldigt bra ögonfransböjare. Nu kliar det i mitt öra. Så de här brukar vara poppis. Jag tror faktiskt att jag har den här i mitt kit, tror jag. Från förra året. The nice. Och där var det här. Jag ska dra den här lite så jag vet vad jag är. För ni vet ju diskussionerna då. Nummer 9 är, oj, lite fler sådana här hårnålar. Och det är ju kanon för att jag slarvar ju bort de här snabbare än någonsin. Jag ska bara lägga tillbaka dem i den här lilla plastfickan. Så att jag inte slarvar bort dem här överallt redan. Nej men gud, det var hål i dem, det var därför de ramlade ur. Okej, jag slänger plastfickan på marken och lägger de här löst. Skittråkigt att få, det tycker jag faktiskt. Men det är en billig kalender. Så jag är inte negativt. Med tanke på vilka skitprodukter vi har fått i några av de riktigt dyra kalenderna, så är jag riktigt imponerad. Nästa är ifrån Kix Beauty såklart, och det är lucka nummer 10. Och det är ett nail polish. Jag tror att det är ett top coat som jag inte kan få ut ur förpackningen. Nu jävlar. Så, det är Ready Set Go Top Coat. Nice. Jag målar som sagt inte naglarna, så den får gå till någon av er. 11. Den var tom. Det tror jag är den här. Oj då. Jag tror att det är den här som ska vara i lucka nummer 11. Och det är en glasfil. För jag tyckte att jag såg den förut och det hade jag rätt i. Så jag tror att det är den här som ska vara i lucka nummer 11. En glasfil. Om de ändå ska lägga i en fil så är jag tacksam över att det är just en glasfil. Eftersom den är skonsammast. 12. En beauty blender! Och alla som följer mig vet att Kix Beauty gör en av mina absoluta favorit sponges. Jag har använt en, nej det var hiccup jag hade använt idag. Jag har 2 stycken Kix Beauty här. Nu ska vi se här. Det här känns som den som är bra. Jag köpte en ny för ett tag sedan. Det här är den nyaste som jag köpt. Och den är lite hårdare, men den här känns som den vanliga. Så I'm excited, den kommer jag lägga direkt på mina beauty blenders. Kix Beauty gör som sagt en av marknadens absolut bästa och också billigast beauty sponges. I'm excited. 12 var det. Det var ju kul tycker jag, vad la jag den här pincetten nu då? Den får inte gå någonstans. 13. 13. Vad heter det på tyskan? Åh, precis vad jag behövde hörni. Om ni har följt mig tidigare på den här kanalen på adventskalendrarna, en till pincett. Jag har så många pincetter nu. Men den får givetvis vara kvar. Man kan aldrig ha för många pincetter. Då kan man ge det i varje goodiebag som man ger till folk. Gör som Black Charcoal Blotting Papers. Okej, för er som inte vet då vad blotting papers är, jag ska försöka få upp dem också. Så är det små, små papper typ som man kan blotta av när man är oljig och så. Jag är inte oljig, men jag älskar verkligen mina blotting papers ifrån Make the Make för just näsan. Men de här funkar säkert också kanonbra. 100 sheets i den här också. Riktigt, riktigt bra. Så det man gör är helt enkelt, man tar ut en sån här liten sheet och trycker försiktigt, försiktigt på oljeområden. Och det är ett speciellt typ av papper, så det suger upp olja specifikt. Supertrevligt. Och någonting som jag tror att många skulle behöva liksom. 15 är det här och det är en stor jävla lucka. Men gud, vad är det här? Ett loop tool? Kom upp. What is this?
Create multiple hairstyles. Det här är liksom som en... Oj! Kolla! Det finns ingen som är mer lätt imponerad på som mig när det kommer till hår. För jag är så värdelös på håret. Jag är alltid ful i håret. Spännande, jag vill ta ut den och se hur den ser ut. Jag fattar inte riktigt. Men gud, det är bara en... kommer behöva googla det sen. Kommer jag behöva. Fettor, nu var det. Säg inte till min fästman att jag försökte prata skånska. Han är från Skåne. Det tycker jag är pinsam då. 16 är en läppinna. Och det är en helt fantastisk läpppenna som jag älskar. Det här är lip liner från Kix Beauty då. Och den här är i färgen Your Lips But Better. Och den här har jag 2 stycken av. Och den är helt fantastisk. Formulan är skitbekväm. Sitter länge, fin färg. Älskar verkligen läpppennorna från Kix Beauty. Och just den färgen. 17, 17. Här i är det 2 stycken små reseförpackningar. Spännande. Alltså alltid bra att ha. Jag har tittat på de här faktiskt i butik. Och de känns verkligen... Alltså det känns som att det är ordentlig plast. Det är inte sån här som bara kommer åka upp och sånt. I like it. Alltså sånt här tycker jag ändå är kul att få. Jag är väldigt imponerad av den här kalendern hittills. Mycket bättre än tidigare år. I must say. Mycket bra om ni vill ge er dotter eller syster eller någonting en trevlig liten present. En scrunchie! Jag älskar scrunchies. Den här sätter jag runt handleden. Älskar scrunchies. Jag har ju fått den tidigare idag. Och I love it. 19, 19, du. Ett nagellack. Det är ett litet ljusrosa nagellack. Hade också älskat om jag inte då hade... vart och byggt naglarna så den får gå till lilla tävlingshögen eller ge bort högen. 20, 2020. We got one of these last year. Det här är som en rengöringsgrej. Har inte använt den från förra året, den ligger kvar i giveaway-högen faktiskt tror jag. Om jag inte har gett bort den nu, det kommer nog också den hamna. För jag har en Foreo som jag tycker mycket om. Så den får nog vara där. 4 stycken kvar. 21. Vad är det här? En liten läppenna till. Det är läppcrayon. De här är också helt fantastiska. Naked Truth. Den här har jag också sedan innan. Så himla krämig. Så himla fin. Och så himla hållbara på läpparna. Alltså, I love them. Mycket bra val om de ska med lite smink. Mycket bra val med just dem. Alltså. I really like it. 21 was there. 22 is where? Här borta, det är någonting ganska stort. Oh, it's a sheet mask! Det här är Serum Infused Biocellulose Sheet Mask. Och det här är moisture-varianten, också sjukt bra. Kix Beauty har verkligen steppat upp sitt game de sista åren. Och sheet masksarna är inte dyra och fantastiskt bra. Så I really, really gonna keep that. Kommer antagligen använda idag, jag känner det. Det är en sån dag idag. 23! Där har vi ett styling och volume dry shampoo. Och det är som innan det jag sa att hårprodukterna från Kix Beauty är kanon. Och dry shampoo går jag igenom som en motherfucker. Åh, den hade visst läckt lite. Den här är supersönder. Det var ju tråkigt. Kolla locket. Det var ju tråkigt. Så den här kan jag då inte använda. Mm, nice. Shit happens, hörni. Om ni däremot får det så, kontakta Kix, så ska det inte vara. Ni ska ju givetvis få nya fräscha produkter. 24, den har jag här borta. Här borta, i sista luckan för Kix Beautys kalender i år så är det en eyeliner stylo. Och den här har vi också fått idag, no spoilers. Och kul, jag behöver absolut inte 2. Så det var kul. Alltså wow, säg vad man vill. Den här var den bästa Kix-kalendern som jag någonsin har öppnat. Det känns som att de verkligen har lyssnat. Det är en bra blandning av grejer. Inte jätteintresserad av den här hårgrejen. Ska testa Emiliet. Inte för mycket jävla trams. Mycket bra grejer. Alltså jag kommer behålla typ allting av det här. Förutom nagellacken då. Så jag...
alltså verkligen en bra kalender. Vill ni ge bort en fin och bra present eller ha en fin och bra kalender som inte kostar skjortan, då tycker jag att det här är ett jättebra alternativ i år. Det trodde faktiskt inte jag att jag skulle säga, men det tycker jag faktiskt. Så himla himla kul. Tack så mycket för att ni tittade på den här. Glöm inte bort att använda min reklamlänk om det är så att ni bestämmer er för att köpa den här kalendern. Ha en fantastisk dag. Glöm inte bort att titta på mina andra adventskalendervideor. Prenumerera, sätt på klockan och sen syns vi igen när det kommer ännu fler. Ha det bra, hejdå!